Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan är till för att just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Det jag tänkte prata om idag, det är inte om mitt senaste maratonlopp i Tyskland och Bayern, utan det är mer om det som jag upplevde efteråt. Eller snarare den insikt jag fick efter tävlingen. Och ja, det var ju så att jag sprang ett maratonlopp i Tyskland och Füssen som ligger i Bayern. Väldigt långt söderut i landet. Och dit hade jag åkt ända med bil från Stockholm och Sverige då. För att dels springa det här maratonloppet men också för att se lite på de vackra kungaslotten i omgivningarna. Och det är därför maratonloppet heter Königsschlösser Romantik Marathon. Det är just för att det går kring de här sjöarna som då omger kungaslotten bland annat. Och det är inte så bergigt och kuperat som det kanske låter, utan det är ganska platt och det går på grusstigar och cykelvägar. Och fastän jag sprang fel några gånger på grund av dåliga banmarkeringar och att det inte fanns någon funktionär där, så gick det ändå bra. Jag sprang in på andra plats och ja, det började ju ganska tidigt, 7:30 på morgonen, för det blev väldigt varmt sen. Och kroppen kom inte igång förrän efter en mil för att den var ouppvärmd och jag ville nästan bryta redan så tidigt. Men jag fick energin tillbaka när kroppen var uppvärmd och resten av loppet flöt på ganska bra. Trots att jag sprang fel ganska många gånger, 6-7 gånger tror jag faktiskt. Och några gånger flera hundra meter åt fel håll. Så att det var inte heller så roligt i sammanhanget. Men det var ju just allt runt omkring som var så fantastiskt. Dels när man kom i mål, fick den här medaljen som visar att man har genomfört de här 4,22 milen på då asfalt och grusstigar. Och så var det all den här trevliga stämningen. Det var ju engagerade löpare som var med, som hade varit med förr, de flesta av dem. Och det trevliga små samtal, jag fick använda den tyska jag kunde. Och det bjöds på lite mat och dryck och sånt efter. Återställare, för man har förlorat rätt mycket salter och vätska och annat under det här maratonloppet. Så att väldigt trevlig tillställning överlag. Just den sociala biten och trevliga gemenskapen. Man känner både funktionärer och andra som är med, som gör det här till en så angenäm och kul upplevelse. Det var mycket viktigare än resultatet, för även om det var min livs långsammaste mara, med 6 minuter tror jag till och med, så blev det den mest minnesvärda. Och det var också en bra publik. De gånger det fanns publik, man sprang många gånger i ingenmansland, men de hejade på. Det gjorde även funktionärerna och också de som försökte leda en rätt många gånger. Och det var till och med på slutet så en värnpliktig som gjorde honnör. Alltså som också var funktionär då till alla löpare som kom upp där inför sista uppförsbacken med ungefär 1500 meter kvar. Och det var också en sån där trevlig upplevelse man har. Och det var skönt att jag gick tidigt, för det blev väldigt varmt snabbt ute. Det blev ju över 30 grader senare på dagen. Och då är man tacksam för att sånt här börjar tidigt. Men det var inte så mycket loppet jag skulle prata om nu. Utan det var snarare allt, eller det som skedde efter loppet, när jag satt på en restaurang där i staden och skulle äta sen lunch. Det var ju ganska varmt ute och solen gassade på ordentligt när jag hade satt mig och beställt min mat och fått in min öl. Och det gjorde ju ganska ont i kroppen, i axlar, rygg, vader, lår, ja nästan precis överallt. För det är en kraftansträngning, ett maratonlopp, som tar ganska mycket kraft och energi från en. Och man förlorar framförallt mycket salt, så man är lite yr i huvudet. Man har inte så bra aptit kanske för magen. Har ju fått sig en törn också, i och med att man förlorat så mycket salt, blivit uttorkad. Så man är kanske inte på sitt piggaste humör just då. Och det var just när jag klagade över en av mina små krämpor och muskelverker och annat vad det var, som jag sneglade på bordet snett framför. Och där satt en man som han såg ut att kanske vara i min ålder, det vill säga någonstans där kring 35. Han kanske var yngre, kanske äldre. Jag vet inte riktigt. Men ändå, han var helt klart under medelålder.
Han satt i en sån här permobil, det vill säga en sån här eldriven rullstol. Och kunde bara röra sina underarmar lite grann. Han var alltså i princip helt förlamad. Och hade sån här syrgasslang genom näsan. Han kunde inte ens andas själv ordentligt. Och det var då den här insikten sjönk in i lite av den här ödmjukheten. Att jag sitter här och klagar över mina småkrämpor som jag fått efter maratonloppet. När det vid bordet framför mig sitter en man som är i princip helt förlamad. Och bara kan röra sina underarmar lite grann. Jag nästan skämdes över att ha tänkt i de här banorna att sitta och klaga över småkrämpor. Där finns folk nästan bredvid mig som inte kan ens röra på sig. Och det skänkte en dos ödmjukhet och tacksamhet över att jag har ändå en kropp som har burit mig och ett par ben som burit mig 4,22 mil. Antagligen längre eftersom jag då sprang fel några gånger. Och ja, en hälsa som jag kan genomföra här både fysiskt och psykiskt. Fast jag vet att maraton är väldigt psykiskt också. Och inte bara fysiskt. Du kan vara hur vältränad som helst, men har du inte pannbenet eller den här envisheten som krävs så kommer du inte kunna genomföra det. Det är lite så det är. Men jag är tacksam för att ha även det. Och att trots allt kunna springa ett så här långt lopp. Och att kunna ha gjort det för sjätte gången. Så att den insikten sjönk in när jag såg den här förlamade invalide mannen i permobilen. Att jag har inte så mycket att klaga över. Jag är ju frisk, kan springa det här, får sitta här, kan äta god mat. Även om aptiten inte var på topp och jag får se alla de här vackra slotten i omgivningen också. Även om det är mycket turister och det är varmt ute så är det här verkligen upplevelser som jag är otroligt tacksam över att kunna få uppleva. För att har du inte hälsan så kan du inte göra någonting. Och det är också lite budskapet i min video att var tacksam för att du har en kropp som bär dig fram och tillbaka. Dagarna i ända, året runt. Men även för att ha hälsan att kunna göra trevliga, roliga saker i ditt liv. Den kan du inte ta för given, den kan vara borta nästa dag. Likaså livet självt. Man ska inte ta det för givet för att helt plötsligt en dag så kanske du dör. Eller blir allvarligt sjuk. Och då kommer du se tillbaka på den här tiden du hade med hälsa eller ja, bättre livskraft som någonting väldigt angenämt. Eller vad ska jag säga, som väldigt åtråvärt och som du skulle vilja ha tillbaka. Så att ta det inte för givet utan var nöjd och tacksam om du har hälsan och livet och kroppen i behåll. Och klaga inte över sådana här små saker, det känner jag ingenting till. Det finns ju faktiskt de som är invalida och som är handikappade och som inte kan göra det du kan. Så var tacksam för det liv och den hälsa du har. Det tänker i alla fall jag vara i fortsättningen. För hälsan, den betyder allt. Utan den kan du inte göra någonting här i livet. Så ta vara på varje dag och njut. Försök att njuta så länge du har hälsan och livet i behåll. Det tänker i alla fall jag gör. Jag tänker inte spilla mer tid på att klaga över små krämpor jag får efter motionslopp och träningspass. Det bestämde jag mig där och då för att sluta göra. För det finns faktiskt de som har det värre och sen dess har jag mig veterligen inte gjort det. Så att det är väl värt att tänka på. För er som klagar över småkrämpor eller muskelvärkar här och där. Det finns de som har det mycket värre och som skulle göra vad som helst för att få vara era skor. Och det var det budskapet jag hade för den här filmen. Jag hoppas att ni har fått ut någonting av det och att vi ses snart igen. Ha det bäst fram tills dess.